God morgon internet. Det är dags för en sak idag nummer 223 och det betyder också att det är dags för den allra sista en sak idag i den här formen. För så är det. Det blir bara en säsong av en sak idag med mig som sitter i stort sett varje morgon och pratar in i kameran. Idag ska jag berätta lite grann om hur det har varit och varför jag har kommit fram till att det bara blir en säsong i den här formen. Och sen på slutet så ska jag berätta lite grann om vad jag ser framför mig nu. Vad som kommer att hända omedelbart här redan i helgen och på måndag. Men också lite tankar och idéer så långt de är färdigtänkta om vad som ska hända efter sommaren. För det är ju klart att på något sätt ska vi ju fortsätta det här. Men bara lite så här vemodigt först, för jag måste säga tack så jättemycket. På riktigt alltså, det har varit fantastiskt vilken respons jag har fått ifrån er. Allt ifrån när det här började som en ingivelse i slutet på juli 2017. Hur det liksom tog form med ert stöd och med era kommentarer och era delningar. Ja, det var fantastiskt vilken diskussion vi hade där. Sen så gick det över lite grann efter ungefär de första 100 avsnitten, 100, vad blev det, 124 tror jag att jag gjorde under helt egen flagg. Och sen ett fantastiskt samarbete med Bredband 2. Marco och Tess där, ni har varit otroliga att jobba med. Och tack vare er så fick vi ju ett helt annat tryck i det här. Alltså, bara tillsammans med Bredband 2 så har vi haft över 1 miljon videotittare då, som har suttit och tittat på i stort sett hela avsnittet. Bara på den kanalen. Alltså totalt så ligger vi väl på någonstans runt 2,5 miljoner skulle jag tro. De riktigt bra avsnitten har vi haft 40 000 tittare på. Och massor med kommentarer där också. Det har varit helt otroligt. Sen kom contenter in i matchen. Och började översätta de här till engelska. Det tyckte jag ju var ett helt otroligt lyft. Alltså med den här kombinationen med Bredband 2 som bidrog med idéer och tankar och pengar och marknadsföring av det här och hjälpte till att boosta inläggen. Och sen contenter som bara liksom räckte upp handen och sa vi vill också vara med, vi tycker det här är bra. Och har liksom sett till att översätta det här till engelska, textade på svenska. Det har varit så roligt och det har varit så lärorikt. Men det har också varit rätt jobbigt. Jag har inte pratat så mycket om förutsättningarna runt det här, men jag har haft ett väldigt intensivt resa och jag har rest jättemycket. Och det är jobbigt nog när det sen dessutom strular som det gör ibland när man reser. Idag har jag till exempel hela dagen varit på väg hit till Madrid här. Jag spelar in det här på kvällen nu. Och det är det här med tajmingen. Alltså, att varje morgon hitta en miljö där jag kan leverera det här med en sån kvalitet som jag tycker att jag behöver göra. Att släpa med utrustning som man blir tyngre och tyngre för varje månad. Och hela tiden liksom känna att jag ändå vill raise the bar. Jag vill försöka göra det här med bättre och bättre kvalitet och sådär. Det har varit slitet. Inte för att jag behöver sova mer, men bara för att förutsättningarna har gjort att det här har tagit väldigt mycket energi att få det på plats. Så att det kommer jag inte att fortsätta med. Däremot så, jag menar, jag vill ju jobba vidare med Bredband 2. Jag vill jobba vidare med den här formen där vi kan diskutera och prata tillsammans. Så att efter sommaren så kommer vi att göra någonting som blir en annorlunda variant på en sak idag. Vi kanske hittar ett sätt där vi är flera som hjälps åt att göra det så att det fortfarande kommer varje dag. Eller så kanske jag gör någonting som bara kommer en gång i veckan där jag jobbar med gäster och ja men ni vet så här. Jag har ju fått jättemycket förslag ifrån er på hur man skulle kunna utveckla det här också. Så någonting kommer hända där. Det återkommer vi till. Men det mest akuta nu det är att vi håller den här grytan kokande där vi delar med oss av tankar och delar med oss av nyheter och ser till att liksom hjälpas åt att omvärldsbevaka. Och några avsnitt den här gångna veckan har ju handlat om det. Hur man kan liksom ta rygg på de stora och använda dem som proxy för att ta reda på vad som händer. Och jag har berättat hur min verktygslåda ser ut eller hur en del av min verktygslåda ser ut som jag använder för att göra den här omvärldsbevakningen. Och nu är det så här att det finns en grupp där ute nu på Facebook som heter En sak idag, gruppen.
Om du söker på den gruppen så hittar du den och då kan du signa upp i den. Och där tänkte jag att vi skulle fortsätta. Dels att dela med oss av nyheter och tankar och sådär. Jag håller på att jobba med trivselreglerna för den gruppen nu, hur den ska fungera. Men också att vi kan ha lite metadiskussion där om hur vi ska ta det här vidare. Det finns också en Facebook-sida som heter En sak idag. Det finns en domän som heter ensakidag.se. Det finns liksom en infrastruktur runt att plocka upp den här handsken igen. Och utöver vad vi gör med video nästa år eller efter sommaren så kanske vi ska göra någonting annat i andra format också. Men det här är i alla fall signing off här nu. För den första säsongen av En sak idag. Och jag har jättemycket att fundera på här nu och utvärdera. Jag ska göra det tillsammans med Bredband 2. Jag kommer göra utvärderingar tillsammans med en del andra smartskallar här. Och försöka klura på vad som man egentligen ska ta vara på från det här konceptet och vidare. Men det får bli en senare fråga. Just nu vill jag säga två saker. Häng på i gruppen. Anslut er till En sak idag-gruppen. Och Snälla, förstå hur mycket det har betytt för mig att ni har varit med och gjort det här tillsammans med mig. 223 avsnitt, jag tycker vi kan vara stolta över det tillsammans. Och det här var då alltså det sista avsnittet. Jag skulle gjort en mic drop här nu, men jag har inte det. Så att jag avslutar så här istället med att säga tusen tack, Bredband 2, Marco, Tess, gänget där. Ni är alltså internetoperatören som gärna lyssnar när andra snackar och som har hjälpt till på den här resan med En sak idag. Ni är grymma. Tack också till Rebecca och gänget på Contenter som alltid har varit på hugget och alltid ställt upp. Och vi har haft många goa skratt när ni har försökt tolka min skånska. Contenter är alltså byrån som arbetar med modern marknadsföring, redaktionella texter på nätet. De arbetar med översättningar och har sett till att En sak idag, de sista, ja det är nästan de sista 100 avsnitten tror jag, har kommit upp på både svenska och engelska på både YouTube och Facebook. Grymt bra jobbat hörni. Och jag säger väl inte just så tack för fisken där, utan jag säger så långt och så ses vi snart igen. Om inte annat i gruppen. Glöm inte det nu. Sign upp i gruppen. En sak idag. Gruppen.